nu måste vi få veta hur det känns. Nu hör jag att den ligger extra varmt om hjärtat, men du ska få berätta. Därför att jag har varit med och skapat arbetstillfället själv, eller på Söder, lät otroligt hårt. Därför att jag har varit med från början och gjort gåsen till vad den är, ihop med mina älskade vänner och kollegor. Gud, du känns nästan rörd. Ja, men det här betyder så mycket för mig, av den anledningen. Och för att vi kommer underifrån på något sätt. Vi har varit ett litet gäng, vi har liksom verkligen gjort det vi tror på. Vi har, det är vår vision och det är vad vi själva vill se, och då betyder det extra mycket. Som en liten bebis. En liten bebis, han känner jag ju att han är då. Men, ja, jag såg att du kände det också där. Nu ska vi inte bli såna. Nu blev det jättekonstig stämning här. Den är väldigt otymplig, men jag är väldigt glad. Precis, den är rosa inuti, men ändå lite formad, manligt formad. Lite rosa, manligt formad. Våra manliga fotografer blir lite röda ansikten. Ja. Vi skyller på så här klänningen där. Det är det mest naturliga i världen. Nej, gud, nu vart det tjejigt här. Men du, hur ska du fira? Jag är inte så bra på att fira, så att jag bara glider runt här och sen tror jag att jag åker hem och kramar mina barn som sover. Och den där, ska den vara hemma hos dig? Ja, mina barn vill ta på den. De kommer slå ner den, så den kommer gå i tusen bitar när som helst. Men det är ju liksom, jag har ändå vunnit den. Åh herregud, hamnar den på Instagram då? Vad menar du nu? Att... när den har gått sönder? Ja. Det vill man verkligen se. Jag kommer rapportera det. Ja. Gud vad rapportera. Den har du dragit många gånger. Nej, den var ny. Rapport. Ja, exakt. Ja, ja, men du ska få rappa vidare. Gud, vad tråkigt. Ja, den där var dålig. Tusen tack och grattis. Tack.